ska vi hem till en av Sveriges kändaste personer. Är hon kändare än kungen? Alla undrar, ingen vet. Och om inte hon är det, då är i alla fall hennes barn det. Häng med in nu så går vi in till Pernilla Wahlgren. Så nu är jag lite oroad. Jag vet inte om hon vet att vi ska vara här. Så nu är jag så stressad om hon öppnar och är så... Jaha, vilka är ni? Säljer ni något? Jag har inte pratat med henne själv utan jag har pratat med hennes manager. Och då blir det alltid lite extra att så här, fan, var det idag eller? Jag har dubbelkollat 3 gånger nu. Nu ringer jag på. Nu hoppas vi på det bästa alltså. Vad gör vi annars, Elin? Går vi hem? Går vi och knackar någon annan kändis här som bor här i närheten? Nej men hallå! Hej, välkommen! Och du är ju redo. Jag är så inte riktigt redo. Nej men du har en bra bit på vägen. Jag kan säga att jag har varit så stressad att du ska komma hit. Ja, du har det? Ja, så att jag har ju försökt behövt att stressstäda. Så att det här... Gud, det hade du inte behövt. Men gud, det är så många som bor här. Man kan tro det. Ja. Men nej, det är jag, Christian och Theo, min 18-åring. Det är bara ni som bor här. Det är det. Ja. Det är väl nog mest mina skor, va? Ja, det kanske det är. Sen, varje gång man flyttar så rensar man ju. Ja. Men sen så jag liksom fick en egen, eller startade egen klädkollektion och skokollektion. Ja, just det. Ja. Men är det den med Ullared? Ja, så precis. Det är tillsammans med dem ni gör den här? Ja, exakt. Ja. Har du släppt en ny nu? Ja, jag släpper hela tiden. Du gör det? Ja, så det kommer, och det är alltså jag är... Åker du dit också då och promotar lite och står där? Ja, det gör jag. Och jag liksom, du vet, det ska fotas kampanjer och sen har vi ju då så här möten varannan gång eller vi sitter och designar och sådär ihop och det är jättekul. Ja, det måste vara så jävla roligt. Ja. Men du har alltid varit intresserad av kläder och sånt? Alltid. Ja. Så att jag hade ett eget klädmärke förut också som heter Pernilla Wahlgren Collection. Och sen så fick jag förfrågan från GKs. Men du, här har du det själv. Och där åker jag mig själv. Ja, men jag har precis släppt chips också. Brukar du alltid ha såna här på dig själv hemma? Jag brukar inte det. Nej. Men jag tänkte den var så rolig så den har precis kommit. I början hade den och skrämde skiten ur Theo. Det var jätteroligt. Jag ställde den här och han kom hem i mörkret. Så hör jag bara när han bara... Aah! Jag brukar också ställa den i fönstret så här lite obehagligt. Ja, så att folk liksom... Om folk tittar in. Du ställa där så de ser. Men du bor så fint här, eller ni bor så fint här. Ja men tack fina du. Hur länge är det nu ni har bott här? Typ 3 år har jag bott här. Det var Känner du nu att det här är huset du kommer bo i tills du dör? Jag tror det någonstans, för även om man känner så här, när Theo flyttar hemifrån då är det liksom bara jag och Christian. Men man vill ju ändå ha ett hus där liksom barnen kan komma till, liksom sova över om de vill, att det finns gästrum och att det ska vara mysigt. Och jag menar, mina föräldrar, vi älskar ju att komma ut till deras stora huset liksom. Sen har ju Oliver köpt grannhuset här. Har han? Ja, alltså det är så... Och då rakt över där? Rakt över? Nej. Ja. Så ni kan stå och vinka där på Ja, det kommer vi kunna göra. balkongen. Ja. Och så Melina, hon bor ju också här i... Och Melina och Jakob bor längst ner på den här gatan. Ja, hon är som extra barn. Så att, nej, det känns inte som att jag kommer någonsin vilja flytta härifrån då. Mysigt. Så nu jobbas det här då med den nya. Och där ligger då ananasen. Nej men där är den! Ska den få komma tillbaka eller? Nej, för grejen var att det var inte bara att den skar sig liksom stilmässigt och färgmässigt, utan man skar sig på den. Ja, på de där... Alltså det är alltså plexiglas på dem som är helt sylvast. Det där blir inte bra. Det var så mycket olyckor som skedde och det var så mycket blod i den här poolen. Sen var jag lite så här, men den är ju rolig ändå. Kan jag ha den någonstans? Kan jag ha den... Ställa upp den på scenen. Men sen, tur för mig så pajade den när de lyfte upp den. Och det var nästan tur, för jag är en hoarder så jag hade sparat den annars. Är det här popcornmaskinen också något du har samlat från någon fest då? Eller den bara är? Nej, den fick jag i bröllopspresent av min manager och mitt produktionsbolag. Då tänkte jag så här, nu kommer jag få hit Bianca hela tiden. För det är någon som älskar popcorn så är det hon. Men hon är svår att locka hit. Hon tycker att jag har för mycket grejer. Hon blir jävligt stressad alltså. Tror du det är en affekt av att du är stökig? Att hon har blivit så himla... Jag är inte stökig egentligen. För här ser det fan inte stökigt ut. Nej, men jag älskar att gå och feja och fixa och sådär. Men jag är högarnas mästare liksom. Men det är hon också. Det är hon. Jag vet. Tack för att du sa Igår det. sa Lovisa det. Hon bara, vill du veta en grej? Bianca har blivit exakt som sin mamma. Ja. Hon sover ju inte ens i sin säng längre för hon har ju lagt högar över. Hela sängen är full. Och så börjar hon bara ställa upp grejer. Hon har köpt 3 väskor av samma. Hon bara, varför har du 3 väskor? Hon bara, jag hade glömt att jag hade köpt. Och det är säkert Chanel också. Så visa oss lite runt. Är det här ditt, alltså där du har massa godis? Och... Ja, det här är berömda kafferiet. Ja.
Här får man köpa kaffe dyrt. Det är jättedyrt. Ja. Det ska vara Pernys kafferi. Ja. Det har försvunnit. Det är Nej men alltså det här romark när man huset är var här. dyrt att bygga. Så nu måste du verkligen Jag måste tjäna tillbaka pengarna. Ja, det här känns ju som en liten dröm för dig, eller hur? Ja men det är det. Sen hade, alltså, det här är, jo, men jag tycker ändå det är ganska bra. När Bianca är här så går hon in och organiserar och Christians dotter Caroline, hon är exakt likadan. Känner du ibland när du är inne att du är så, I made it? Jo men det gör jag. För att det här, jag kände att jag ville ha ett kafferi som var en blandning mellan Kardashians och Pippi Långstrump. Ja. Och det är det ju lite. Och det är det ju. Och så här kommer jag på ett genidrag. Ja. Här ska jag göra en sån där du vet. Lucka. Ja, så kan ju barnbarnen, får de komma och så får de leka till affärer. Du, det är exakt som ett sånt Pippi. Eller hur? Ja. Ska jag sätta så här ner i deras... Ja, du måste göra såna fina också så de kan plocka i någon med liten påse tänger och i sånt. små påsar med prickar på. Oj, vad mysigt! Tänk att du har 2 barnbarn. Ja. Hur känns det? Nej men det är helt fantastiskt för att man är ju tokig om man har 4 barn som jag så älskar man ju barn. Och jag har alltid älskat bebisar och små barn. Sen blir de jobbigare och jobbigare och sen blir de härliga igen. Jaha, okej. Och vad har du här? Här håller du på att kolla på något nytt kakel. Ja, här ska jag klä in, jag har en utomhus jacuzzi som ska kläs in med rosa kakel. Oj, vad trevligt. Såklart. Såklart den ska göra. Lagar ni mycket mat? Ja men det gör vi. Du eller Christian? Båda två skulle jag säga. Han älskar att laga mat och jag tycker att han är duktig. Han har blivit mycket bättre på att krydda sedan han träffade mig. Får han bestämma någonting här hemma? Nej, inte inredningsmässigt. Men har han något ställe där han har sina saker och så? Ja. Ja, Han har en garderob. Han har en garderob, det ska sägas. Men han kanske älskar bara att du fixar och piffar. Gör inte många killar det? Jo, men han tycker att jag har alldeles för mycket saker. Åh, herregud. Har du 2 olika kylar? Ja, men kolla. Här är en stora. Det här är den trevliga. Ja, och liksom den är jättetrevlig, man kan ha dricka. Ja. Och där är bara liksom extra. Ja. Gud, det är inte så mycket mat. Nej, vi handlar nog lite då, fyller på. Men det här, det är de här. Ja, och det känns som hela Sverige har upptäckt de här ju. Men är det efter mig eller vad är det som händer? Jag la då ut. började du med det? Ja, för jag la ut så här, bara, vad är det här? Vad kommer det ifrån? Jag fick det av ett fan för att jag är ju galen i ananas. Och sen? I don't know. Nej, för det känns som både den mango och de här med ananas. Ja, Är jag den här tror inte ananas din favorit? Den här har jag faktiskt inte ätit. Smakar som ananassplitt. Och ska man ha i kylen som är kalla. Faktiskt mycket godare i kylen. Eller hur? Jag har dem bara när det är någon låda. Och det här har jag inte sett. Nej, och vet du vad? Det där har inte kommit än. Har inte? Nej. Men du är ändå supportive här. Har du en liten kajaburk? Ja, men det började ju där. Och sen gjorde vi våra egna och nu är jag ju besatt av dem. Så Är att ni konkurrenter här nu då? Nej, men det kände jag inte. Nej. Alltså jag har aldrig känt så och inte Bianca heller. Och när jag startade mitt hudvårdsmärke, L'Aquila, så visste inte jag att hon skulle komma med hudvård. Så jag sa till henne att jag kommer släppa ett hudvårdsmärke, men det krockar ju inte för du har ju smink. Hon bara, nej men vi släpper hudvård om en månad. Okay. Trodde du att Kaja skulle bli så stort som det blev? Wow, alltså. Nej, så stort som det blev, det kunde man ju inte fatta. Men när de drog igång så kände jag liksom, för Bianca var så otroligt involverad och insatt och verkligen var ju hypad och ansiktet utåt. Ja, hon är hypad nu också. Nej, men sen har man bara följt resan och varit helt fantastiskt. För det är ju helt otroligt. Ja, det är helt otroligt. Och det är helt otroligt hur hon, eller liksom, så är det med alla dina barn. Att allt de tar blir till guld. Ja, men de är jäkligt duktiga. duktiga. Det är fan helt otroligt. Och det är, ja, men det gäller ju att... Okej, men när kommer det här? De har kommit. De har kommit? Ja, men jag är besatt för de är också det. Får jag se hur de ser ut? Ja, de är så... vad härliga. Ser du att de är helt genomskinliga? Ja, de är helt genomskinliga. Så att... Och ligger i massa härligt serum här. Och att de sitter på. Det är så viktigt. Jag hatar att ramla ner. Så att jag brukar, när vi är på turné och sådär, så tar jag morgonpromenader och då kör jag dem. Och så går jag alltså. Och de sitter verkligen på. Jätteviktigt. Och de här, gud jag måste nästan fråga om jag får prata om dem. Kan jag så blurra? Ja. Men det här är också så härligt. För jag är besatt av ansiktsmasker. Så Kaja, så den där nya, det är någon sån här TikTok. Ja, har du testat den? För En gång. den smälter ju in lite. Ja, men jag hade inte läst på. Så jag bara, låt den ligga i 3-4 timmar. Jag bara, men vänta, jag ska gå om en halvtimme, snälla. Vad tror ni jag har 3-4 timmar? Är du en person som är sen? Jag är tidsoptimist, ja. Så då kan du börja liksom, du ska lägga en mask och sen ska du gå om en halvtimme. Ja. Nej, men vi har ju släppt hårvård också. Ja. Och då sa jag så här, kan vi göra en hårmask som inte, eller en inpackning som inte behöver sitta i en kvart? För vem har tid?
Nej, och när du väl står där, alltså, Ja, vad ska du göra? tvätt. Och sen, det här är värsta jag vet, jag får panik. Men du jobbar med hår. Att tvätta håret först. Handdukstorka det. Sen ta hårmasken. Sen gå in. Och så, alltså, Nej, den det ska ju direkt. Ja. Så nu har vi faktiskt gjort en. Så man går in, tvättar håret, tar ansiktsmasken, tvättar ur. Eller, 3 minuter ska jag säga. Tvättar ur och så balsam. Det klarar man. Det klarar man. Är det någon som vill ha en kaffe? Jättegärna. Hittar du den? Ja, det här är Theo. Kan jag säga. Trevligt. Men det var inte den du menade, eller? Ja. Gud Theo, du har blivit så stor. Alltså det... Många säger det. Alltså min kille när vi kollade på någon, han bara så, är det där Theo? Jag bara, ja tiden har ju gått. Ja, den har ju gjort det. Du har ju blivit äldre, du med. Men fatta att vi började filma för 10 år sedan. Då var han 8 år. Ja, det är ju det som är det sjuka. Så det är därför. Ta inte dem, utan ta dem här. Är de plast? Nej, men de är tåliga. Theo Har ska du- kompisar här, då vill jag är det skönt att man inte kommer hem och det är massa... Vadå? Alltså själv ikväll eller? Nej, men, 8 killkompisar. ja, det är ingen fara. Men de här glasen jag älskar dem, men de går sönder så himla lätt. Ja. Puss, hej då. Hej då! Hur ser liksom en vanlig dag i ditt liv ut när du inte gör show och sådana saker? Nej, men- Det gör du väl ofta? Men... Ja, det har jag verkligen gjort nu. Så att vi slutade turnén nu i söndags var sista gigget. Vad kommer jag göra nu när jag inte turnerar längre? Jag kommer vara hemma på helgerna och det har aldrig hänt så länge jag har varit tillsammans med Christian. Nej. Så det är ju mitt yrke att man jobbar på helger. Ja. Men i och med att jag nu gör så mycket annat, alltså filmar Wahlgrens värld och Masked Singer och sen alla företag jag har som tar ju... Jag fattar inte hur ni hinner allt det här. Nej. Då ska jag berätta det sjukaste. Att mitt i allt det här, allt som jag gör, så har jag en podd med Sofia Wistam. Som vi har haft i 10 år. Och vi har aldrig tagit ledigt en vecka på 10 år. Nej men också när ni, dagen efter ditt bröllop. Ja, Jag bara, varför skippa den där dagen? Nej, då sitter ni och poddar. då sitter vi på och nu har det blivit som en besatthet. En grej. Ja, det går fan inte att missa Nej, den här veckan. vi får aldrig... Så folk som vi tar lite sommarledigt. Vad är det för jävla töntar? Här ska poddas Det varje ska vecka. poddas hela tiden. Men tar du någonsin riktig semester? Jo men det gör jag ju. Samtidigt, smekmånaden var en typ av semester. Samtidigt var ju Wahlgrens värld med och filma och då är det jobb. På sommaren är det ju allsam. Ja men gud, jag glömde bort allt. Ja, de har Förstår också- du hur roligt? Jag bara, det är det. Jag har ju Jo, nu är jag ledig ett litet där extra knäck på sommaren. Leda Lite allsång på allsång, Skansen. ja då. Ska du göra det nu med? Så där röker mina lediga Yes. somrar. Men det, alltså, har man världens roligaste jobb så känns det inte som att man jobbar. Nej. Sen kan jag ibland absolut bara känna, jag vill, så här, en ledig dag, drömmen, bara gå hemma här. Jag kan vara helt själv. Men vart ser du dig själv om, vi säger 5-10 år då? Ja, jäkligt spännande. Känner du att du kommer fortsätta och liksom, ja, men showa, programledare och göra sådana saker tills du liksom stupar? Eller? Nej men inte så. Jag tror, min mamma är ju 87 nu och har ju precis skaffat manager. Ja. 87 år manager. 87 manager och har ju folk som hjälper henne med hennes sociala samarbeten och hela tiden. Och filmar och spelar teater och håller sig, och hon tycker att det är tråkigt när inte hon har något att göra. Då blir hon rastlös. Så jag vet inte, men jag tror att speciellt också som jag har Christian, att jag kommer vilja liksom landa mer, vara i mitt hus i Spanien eller vårt hus i Spanien som jag älskar. Det gör jag ju här också. Men när jag kommer dit, då blir det inte de där att man går och får tag på hela tiden. Nej. Så det är lite... Men Wahlgrens värld, vad är det för säsong ni gör nu? Ni har ju gjort. Nu filmar vi säsong 18. Men upplever du att det tog någon vändning i och med Wahlgrens värld? För du har ju alltid varit känd. Men att Wahlgrens värld gjorde det till någon ny nivå? Det var det absolut. Och hela har ju, familjen Ja, liksom. TV har en enorm genomslagskraft. Så även om jag har varit jättestor på musikalscener och så blev det som att det blev en ny grej. Man bara, aha, oj just det, nu är det som på 80-talet när skolklasserna kom springande efter det liksom. Men gud vad roligt, ska vi ta oss vidare lite här i hemmet då? Verkligen fast. Gud vad mysigt med det här. Ligger det en liten lampa där då? Ja, den fick jag av min pappa, köpte den till mig. du? Ja, den är så smart för det ser ut som att det... Ja, att det är liksom... Sen den ska ju putsas. För att, egentligen ska man... Det är det som händer. När man har eld där i så blir det svart. Ja. Känner du att pappa är med er
Mycket. Ja, det gör jag verkligen. Det kommer över en ibland att man blir ledsen. Men ofta så bara pratar vi om honom och bara med, liksom, med glädje. Och jag har en liten pappahörna där uppe. Ja. Men Benjamin skrev häromdagen att han, för vi har ju så här chattgrupp, så skrev han att jag klev ur bilen och så bara kände jag hur pappa bara liksom var där. Och så började jag bara storgråta. Och då tänker jag, då måste det vara så att hans själ var där just då. Ja, för varför annars? Varför annars liksom? För det var ingenting som påminde om honom eller någonting. Och det är ju också fint. Det vore ju hemskt om man inte sörjde. Att man bara var glad. Nej, men det är också väldigt härligt att det inte blev en sån tung sorg så att liksom, och mamma att hon kan fortsätta leva liksom. Och ha livsglädje. Ja, hur har det varit för henne då att bli liksom ensam ändå? Ja, men tänk dig själv, de var tillsammans sedan de var 18 år. Alltså det måste vara helt sjukt. Man har aldrig liksom varit själv. Nej, hon har aldrig levt själv, hon har aldrig levt ut. Men det som var bra för mamma är att hon är också väldigt självständig. Så hon har varit så här, de har haft sitt hus i Spanien och ibland åker hon ner och så har hon varit där själv med sina vänner och ibland så att de har inte suttit ihop så. Och hon byggde sig ju ett eget hus på tomten. Så hon ville absolut ha ett eget hus. Ja. Så då bodde hon där och han där uppe fast de bodde på samma tomt. Så att på något sätt så var det bra. Ja. För jag tror det är jättevanligt bland gamla äldre människor som har levt så länge att när den ena dör så vill den andra inte leva längre. 100%. Ja. Och det hade kunnat vara så. Ja. Men nu känner hon ändå att hon... Ja, gud ja. Så det är jag jätteglad för. Hon är så levnadsglad. Jaha, så här är det ett litet kaos här bakom, är det ni menar? Exakt, eller? det är ju sånt här. Så jag tycker att det här är jättefint. Sen tycker jag, då behöver man inte se det här. Men Nej. det pågår grejer här bak. Ja, det pågår, du vet, det här är kommit bud. Ja. Och så trycker jag in det lite här. Här är alla såna här skåp, har du ordning i sånt? Eller det är också bara... Gud, jag vet inte ens vad jag har där. Du får öppna. Titta! Gud vad spännande. Tidningsartiklar säkert. Ja, titta. Ja, jag tror att det är lite fotoalbum. Alltså minnes med barn. Det här är så jävla roligt. För jag satt faktiskt bredvid din mamma en gång på flyget till... Var det till Palma eller vad gjorde du? Ja. Och vet vad hon satt och gjorde? Hon är ju, det var ju till Malaga antagligen. Ja, säkert. Och vet vad hon satt och gjorde? Nej. Hon satt alltså med en typ Se och Hör eller någonting. Klippte ut bilder på alla i familjen. Och då var hon så, visade mig typ så, det här är mitt barnbarn. Alltså, jag vet det. Yes. Ja, satt hon och klippte ut liksom så Bianca och du vet, satt verkligen och tittade och var så stolt över de här bilderna och sparade. Men det har ju Bianca lärt mig. När vi flyttade från Gröna huset och skulle rensas så hade jag ju sparat alla tidningsurklipp. Man gjorde det förr i tiden. Man sparade varenda tid. Jag tycker det är fortfarande kul att ha gamla omslag och så här, för jag har gjort så himla mycket omslag. Gick man på en premiär, då klipptes det ut. Där var jag på det. Och då slängde jag. Inte sparat. Nej, då slängde jag jättemycket. Så du tar inte liksom varje tidning, det hade blivit mycket tidningsartiklar varje. Ja, nej men precis. Nej, det går inte. Men här är skitkul. Hur liksom hanterar man, jag tänker när du är ju ändå liksom en mamma, en vanlig mamma så att säga, inte så vanlig, men hur hanterar man kritiken som ens barn får? För även hur känd man är och så är det ju fortfarande dina barn. Ja, nej men ibland säger jag ju ifrån och alltså skriver själv någonting på Instagram. Och vad har man lärt sig hantera liksom att det alltid kommer in liksom? Ja, och det brukar jag har alltid sagt det till både Bianca, Benjamin och Oliver liksom, och Theo också om det nu är en skriv så. Att fokusera på de som skriver snälla saker istället för att fokusera på de som skriver dumma. För det kommer alltid finnas folk, nättroll kommer alltid finnas och jag har ju någon arg tant som skriver brev till mig varje vecka. Gör hon det? Och hon klipper ut bilder ur tidningar och så klistrar de på bilderna och så skriver något elakt om det. Ja, att man är ful och man är dum. Och du säger att du har byggt det här huset själv. Du har inte byggt det själv, sluta ljuga. Och så klipper hon ut hantverkarna och så det är de som har byggt. Ja. Oj, vad dåligt hon mår. Hon mår jättedåligt och sådär. Och i och för sig så jag blir ju lite glad av hennes brev måste jag säga. Det ger ju mig lite glädje. Du ser den i brevlådan. Oj vad kul hon. Ska vi se vad hon har skrivit den här veckan. Nu får jag ett gott skratt igen. Men sen kan man ju bli så här som Bianca. Jag tycker verkligen att hon kan bli. Hon får liksom ansiktet utåt så ofta. Gud, för mycket och får orättvist mycket skit och blir skyldig för grejer. Men man kan inte heller sitta och haka upp sig på det. Nej. Det är som att gå in på Flashback och bara, det där stämmer inte. Jag har inte gjort det. Du får inte skriva. Alltså, nej. Det är bara ett litet råtthål. Alltså, det slutar ju aldrig. Nej.
Men hon har verkligen blivit, det är väldigt synd, hon blev nästan för en hel generation. Så blev hon ansiktet utåt för alla fel som görs. Eller Absolut. Liksom, Här har vi gästbadrum / ångbastu. Åh, vad trevligt. Och sen har du liksom gul toapapper här också. Var är påsken? Nej men då är det ju maken som har varit. Va? Han har handlat toa. Jag bara, oj vilken diskret färg. Alltså jag fattar inte hur mycket det måste ha varit för dig att råda ihop den här familjen. När du var ensamstående. Alltså, Nej men det är nästan så att jag själv inte fattar. Nej. Hur gjorde jag när jag började tänka? Och ändå barn med så stark vilja. Och liksom, det Men jag tror det var att jag visste inget annat. Så att, körde på. ja. Och jobbade. Och sen hade jag som sagt en fantastisk barnflicka. Eller jag hade 2 vid 2 olika tillfällen. Så att jag visste när jag gick till teater på kvällarna att hon var super. Barnen älskade henne. Kände du någon gång under de här åren att så här, fan, jag sadlar om och gör något annat? Nej, men jag kommer ihåg att när jag var gravid med Benjamin, för då jobbade jag sinnessjukt mycket. För jag gjorde en tv-produktion i Göteborg och så spelade jag en fars på kvällarna i Stockholm och så spelade Pippi Långstrump på helgerna på en annan teater. Och jag var liksom aldrig ledig och så hade jag tackat ja till en ny produktion. Och så visste jag att så fort jag fött honom så började jag repetera nya. Och jag kommer inte kunna vara hemma på kvällarna och liksom natta honom. Jag bara, nej. Och då hoppade jag av den produktionen. Ja, du gjorde det. Men inte att jag känt att jag vill jobba med något annat. Men att jag bara, nej vet du vad, nu vill jag vara hemma med mina barn på kvällarna. För det måste ju ändå vara en svår avvägning när man har barn. Att så här, vad gör jag? Ska jag vara hemma med dem mer eller man tycker att sitt jobb är så roligt också? Precis, men det som är skönt om jag pratar med dem idag, de säger inte att de tycker att jag har varit en frånvarande mamma. För de har fått följa med mig så himla mycket också. Alltså de älskar att vara med på teatern, älskar att åka med på turné. Hade du gjort något annorlunda om du fick göra om idag? Ja, gud vad svårt. Ja, men jag hade nog tagit mer egen. Ibland blir jag så här med Bianca eftersom vår relation varit så här. Man känner så här, hon skulle kanske behövt lite mer egen tid med bara mig. Eller hamnade hon i kläm som mellanbarn och att Benjamin fick för mycket tid. Eller liksom att det blev, Men det känns ju som att det verkligen har, att er familj har stärkt så mycket liksom, när de blev lite äldre. Och liksom att det... Ja men så är det. Jag har ju aldrig någonsin bråkat med min mamma. Nej. Men vi är heller inte så tajta som jag och Bianca kan vara när vi är liksom som tajtast. Bianca berättar ju allt för mig och jag berättar allt för henne. Så att den relationen har vi ju fått. Och jag har en väldigt, väldigt stark relation med alla barnen. Vi hörs, jag tror jag pratar med alla barnen varje dag nästan. Gör du det? Alltså ringer de eller smsar de? Jag ringer eller de ringer mig. Eller Oliver ringer mig varje dag på FaceTime och pratar med Kalis. Och vilket är fantastiskt för annars så blir det så lätt att man inte liksom, att de glömmer bort den. Eftersom jag inte har kunnat vara där hela tiden. Så att, nej, familjen är absolut viktigast. Och det är så kul med Christian för han är precis likadan. Han älskar sin familj. Och tycker att det är det viktigaste i livet. Och är otroligt engagerad morfar. Men får jag klä på mig? Ja, gud ja. Du får klä på Då dig. klär jag på mig lite snabbt. Ja. Tar vi paus där? Vi tar en snabb. Och då kan jag berätta vad det är som sker här. Är det här något du rensas ut? Ja, det är ju rensning som pågår. Ja, och det gör man ju igen. Ja, så att jag har ju... Sellpy är ju min bästa vän. Ja. Och här då ska jag då rensas jeans. Men jag kan ju inte bara ta alla jeansen. Utan jag måste ju prova dem en och en. För att se hur sitter det paret. Va? Alltså jag är så... Du bara nu tittar. skeppar vi det här. Ja, Men det är din hoarder-sida. Ja, så jag har en hög med jeans, en hög med stickade tröjor där. Och sen har jag lagt ihop lite kassar som ska iväg. Och så är det någon kassa med sommarskor som ska ner till Marbella. Alltså det är lite projekt som pågår. Och här är mitt motto. Gud, bästa jag har hört. Hur bra? Det där vill jag också börja. Ja. Men alltså du har så mycket kläder, det är galet. Men jag har så mycket kläder. Vi filmade content för L'Aquila. Och då släpper vi en ny parfym. Och då är jag alltid så här, tror du kan hitta en klänning i garderoben som är lite gul med glitter? Jag bara, ja. Då har jag en gul med glitter här, en gul med glitter där. De bara, nej men alltså hur kan du... Är det därför du sparar så mycket för du tänker, det kommer ett tillfälle? Nej men jag älskar ju kläder. Så du kan inte göra av med det?
Nej, och så gör man liksom allsång och så är jag på med någon fin klänning och så bara, den tror jag behåller någon när jag stylist? köper loss. Ja, jag har en stylist som heter Sebastian på Masked Singer som är otrolig, Style by Seb. Ja. Som Bianca också har. Ja, han är otrolig. Och sen har jag Anna Hjertén på Allsång på Skansen som också är otrolig. Men de har liksom olika stilar och sådär. Så jag tycker det är bra att kunna blanda. Men jag gillar ju gulliga klänningar. Och jävligt höga klackar eller? Ja. Och vad är detta? Alltså, är det så här höga klackar du brukar ha? Ja. För hela där är också så höga klackar. Ja, men jag har inga problem att gå i höga klackar. Men sen bröt jag ju foten i julas eller strax innan. Och då fick jag ju för första gången någonsin köra gympaskor på scenen. Alltså först körde jag i pjäxan. Jag bröt foten och åkte och röntgade mig på morgonen dagen efter när jag insåg att det här är inte normalt. Och då sa de, den är bruten. Och de bara, okej, men då får du kryckor och åka hem och vila. Jag bara, nej, alltså jag ska stå på scenen ikväll. Jag har show i Karlstad. Jag ställer inte in. Och då fick jag en walker, kallas det för. Som är som en stödpjäxa som man då sätter runt den brutna foten. Och efter ett tag så tyckte jag att ska jag ha den här på scenen måste den glimma. Så vi satte på en massa glitter och stenar. Så jag har haft den hela tiden. Sen bröt Carina Berg foten i deras poddshow. Och jag bara, vilken fot skrev jag så här? Vänster. Okej, men jag har en blingad pjäxa. Så hon har den på sig nu i deras show. Ja. Den hade du sparat också till och med. Den hade jag sparat. Ja. Men du ser, det kommer till användning. Den kom till användning. Ja. Man ska inte göra så här med grejer, det kommer alltid. Men är du så här organiserad själv att du ställer upp allt så här fint? Och väskor och så? Ja, men det gör jag ju. Ja. Är det här ett nytt paket inte öppna? Det är ett paket till mig själv. Jag köpte dem. Det är ett par skor. Ja, det är ett par skor. Och inte exakt när jag köpte dem, för jag köpte ett par likadana skor till Bianca när hon fyllde 30. Så det var då du köpte det? Så då köpte jag dem. Så den här har legat oöppnad sen i december då. Varför gör du så? För att jag vill göra en unboxing och jag vill ta mig tid. Ja. Och sen, jag är så. Jag hade ju en period där jag köpte lite många Chanel-väskor. Och så typ gömde jag dem. Och så kom Bianca hem och hittade alla. Ja. Och de var ju oöppnade. Ja. Men det har du inte nu eller? Nej, men jag har den där som jag fick av Bianca. Den är helt otrolig. Och den här? Jag måste börja använda den. Ja, den fick jag av henne nu när jag fyllde år i julas. Får se. Alltså, den är så fin. Vad fin den var. Hur söt. Den är så du också. Den är så ja. Det var ju perfekt. Varför ligger den där? Nej, men jag vet, jag ska upp. Men jag vill liksom, man ska ha respekt för fina saker och man ska ta det långsamt. Jag följer någon tjej, en norsk influencer, som är helt besatt av Chanel och Hermes framförallt. Hon köper så mycket och så bara drun. Jag bara, nej, det måste vara liksom... Du måste ha respekt för saker. Ja, en i taget. Ja, jag fattar ändå det. Så att man inte bara så ställer upp på det. Nej, inte bara så. Du har ju några väskor där. Det har jag och jag har faktiskt inget behov av att köpa fler. För jag är lite sådär att jag kommer in i olika perioder. Och nu känner jag såhär, nej men vet du vad? Jag har de väskor jag har. Och istället då att så här att jag får en fin väska. Men har du alltid gillat dyra saker? Eller har det inte spelat någon roll om det är dyrt eller billigt? Nej, men det var nog, alltså, handväskor har jag alltid gillat. Och det här är så sorgligt för att jag hade otrolig Gucci-samling på handväskor. Alltså så fina, den här Kelly-modellen. Nej, var det de hon sålde? Ja, hon sålde ju dem för inga pengar alls, Bianca. Hon bara... Alltså jag hade en hel vägg. På gatan typ eller vad? Nej. Men vi hade någon utförsäljning och hon bara, någon kom bara, jag köpte din Gucci-väska för 300 kronor. Jag bara, okej. Då kan man inte liksom bara, ursäkta, jag köper gärna tillbaka den. Nej, men jag kommer ihåg min allra första Gucci-väska som jag köpte och då måste jag tänka, då var Benjamin bebis. Och jag var 30 när jag fick honom. Ja, så att jag var nog alltså 30 år i alla fall. Så gammal när jag köpte min allra första märkesväska. Har du kvar den butiken? Hade inte du en butik? Jag har en butik som heter Venilla ihop med Mia. Just det, jag hade en butik också. Ja, det glömmer jag bort. Men jag är inte så aktiv. När vi köpte den, eller startade den tillsammans, då hade jag inte Wahlgrens värld och jag hade inte alla de här projekten. Så då tänkte jag så här, men jag spelar lite teater och så har jag tid i butik. Det sprack. Vad tror du att, eller vad vill du att dina barn ska ha lärt sig ifrån dig? Ja, men att vara snäll, alltså vara mot andra som du vill bli behandlad själv. Det är en sån bra grej. Och sen det jag vet att de har lärt sig av mig, att det är också att se alla i en produktion. Och inte vara diviga och sådär. Och det vet jag, för det får jag höra eftersom jag då är i branschen själv. Folk som jobbar då, kameramän eller liksom folk som jobbar i kafeterian på något
tv-bolag och bara, alltså de är så snälla, artiga hela tiden och hälsar och är trevliga. Och det är ju det jag har försökt att lära dem och då är jag jätteglad. Men det är nog något av det största också som jag tänker med dina barn. Att de ser precis alla. Alltså det spelar ingen roll vem det är i ett rum. Så är de så, hej. Och det är en så fin grej. Ja, jag är jättestolt över dem att det är så. Och glad att jag gått in. Ja, fan försökt kämpa in det där hos dem. Ja men du, ska vi ta oss vidare? Ja, heter inte den här serien I badrummet? Ja, vi har inte ens kommit dit. Har vi inte ens kommit dit än? Här ligger en liten hög. Det är en liten hög. Ja, vad är det då för kul? Nej men det här är ju Biancas ansiktsmasker och de älskar jag alltid med mig. Och det här, det här är något som jag köpte på nätet. Det är som små, du vet, vad heter det här som man rullade? Ja, det är som små nålar. Ja, som Swiss Clinic har såna nålar. Och sen går man ju och gör Dermapen och så. Och jag har inte hunnit testa dem än, men det har blivit något fel med det här jävla bolaget. Så att det kommer en ny varje månad. Jag har så lyckats göra någon prenumeration som jag betalar för, dyra pengar. Nej, och det går inte att säga upp prenumerationen. Jag förstår inte hur man gör. Du bara fortsätter få så, grejer. alltså kan ni säga upp min prenumeration? Jag vill inte ha mer. Nej, för här har... Men vad är det som en ansiktsmask? Nej, det är som microneedling. Så det är en Infusion. sån? Ja, det är som en liten sån. Så du lägger på serum eller någonting. Och så kör du det och så lägger du på i här. Och det tror jag på för att det är en bra grej. Men jag vill fan inte ha mer. Nej, för du gör mycket men du gör ansiktsbehandlingar och grejer va? Ja, det gör jag. Går och gör kontinuerligt. Ja. Vad fint. Är det här liksom mer att master? Ja, men det här är mitt favorit. Vad trevligt. Rum nästan. Nej, vet du jag hade bara kunnat varit här. Alltså, om jag hade bott här. Vet du att det var faktiskt en gång då Christian överraskade mig och vi hade varit och käkat middag på stan och han bjöd på middag och sen sa han en överraskning så han bokat hotellrum och så kom vi dit och jag bara är jag hemsk om jag säger så kan vi inte bara åka hem? Vi har det mysigare hemma. För det var så här lite strikt stiligt hotellrum, inte så mysigt. Han bara, jo du har rätt. Det här är ju som... Det här är ju helt otroligt. Ja. Alltså. Har du varit med i alla detaljer eller har någon annan tagit fram? Jag hade en inredare som heter Lisa, som är helt otrolig. Och hon jobbar då på Speak och Speak gör alla S-Groups hotell. Och jag älskar den stilen. Och det är ju Ellery här på Lidingö och Bellora, Pigalle i Göteborg, Jaycees nya Villa Alma har de inrett. Ja, men det känns ju verkligen som din stil. Alltså hela deras. Så att den här tapeten, den såg jag på Villa Alma på Gotland och bara så hon frågade vill du ha den? Jag vill ha den. Det finns ett gästrum där borta också som ser ut som precis ett av hotellrummen där. Ellery, jättemycket den stilen, jättemycket samma lampor har vi och sådär. Och sen så har ni då en egen liten ute... Ja, en liten balkong en balkong här. Jag har ingen nyckel till den just nu. Nej, men här kan ni sitta och ta något litet morgonkaffe. Kan man göra. Ja. Kan jag gå ut? Men jag hade just tänkt säga, du har ingen kaffemaskin här eller? Klart det är klart du har. Det är klart jag har. Ja. Det där alltså... är också, ibland känner jag att jag är något av ett geni faktiskt. För att det här är som... När du står här då tänker du också det. Det här är så vad bra det blev för mig. Bra idé. Bara gå upp på morgonen, göra mig kaffe, gå och lägg tillbaka i sängen, ligga och scrolla. Det måste vara helt otroligt. Men tar du också såna här kollagentillskott? Ja, för att jag gör det. Ja, du gör det. För att jag tror att det är bra. Ja. Det är ju fortfarande en oklar grej. Jag vet. Det är ingen som riktigt vet. Men jag tror att det gör inget sämre. Och här är mannen på någon superhunkbild. Ja, och den fick jag på ett... Du vet, de gör ju alltid så här roligt när man kommer på turné på hotellen. Så då hade de ramat in den och ställt på ett hotell. Vad kul. Ja, så det är inte jag som har gjort det, men den är ju gullig. Vad har du på din rider? Vi har smågodis, snacks och det är då nötter och de här små majs... knapriga majsgrejerna. Jag har faktiskt inte chips medvetet för då kommer jag nu tar du dina egna sluta när inte komma i mina scenkläder. Och sen har vi Cola Zero, jätteviktigt. Och Kim Suluka äppeljuice. Aha. Hej. Hej. Gud, nu har vi pratat igen om att du är så stökig hela tiden. Så himla stök, Christ. Ja just det, det var det jag frågade om du hade något. Här. Är det där dina? Det är det enda. Och hon har inte rört dem än så länge? Vadå? Nej, men att hon har inte liksom lagt in sina saker? Nej, eller har hon börjat? Nej, men hon lägger lite ordning ibland och vill gärna lägga in här. Ja, men kan inte du berätta att jag tvättar och viker fint? Ja, det är jättefint att du gör det, att du tvättar och det är jättegulligt av dig, men det är fortfarande lika mycket saker. Ja, men folk tror att jag är så stökig och... Det är hon inte heller?
Fråga hennes dotter. Men vet vad hon sluta ta Bianca. Vem bäddar sängen här? Vem Det brukar... är jättefint, men det är ju befintliga saker. Men överflödsgrejerna då? Ja. Men jag älskar dig för den sidan också. Och det är så roligt att se att du säger att du plockar bort. Och jag gjorde alltid så stått nere i köket och i hallen. Har jag ju plockat upp i det rummet. Och du ser hur mycket som det blir. Ja, jag vet. Ja, det var du som städade innan. Nej. Han gjorde det länge sedan. För jag är nämligen så att när man kommer in i vårt hus då ska ska man det känna kännas. att det är snyggt. Sen att vi har lite olika rum och kanske saker, det är en sak. Men just när man kommer in så kan man känna, men det är ju till de där barstolarna kan man lägga lite på och skjuta in. Det syns. Ja, jag vet. Nej, men jag är högarnas mästare och fyller allt. Men nu måste du väl bara acceptera det, eller? Det kommer ju inte förändras, tänker jag. Jo, jag tror det. Nej, du kan inte förändra mig. Men älskling, jag kan då förändra genom att om jag skulle plocka bort, du har ju 90 par jeans som ligger där. Ja, eller hur? ja. 80 faktiskt Ja, bara. 80. Om jag skulle ta bort 60 av dem, du skulle inte ens tänka på att de är borta. Nej, men jag skulle bli galen på dig. Varför det? För att du har gått in, det är övertramp. Ja, men då är det bara den som gäller då. Bara dressingrummet. Ja, men där får du ju aldrig vara inne. Och Nej, men det är inte jag heller. Jag Nej. dammsuger till och med åt dig ibland. Jag kommer in och kan dammsuga där inne. Men förstår du att man kommer att han har dammsugit? Men jag kan säga till överallt. dig, du vet bakom soffan där i de skåpen. Det visste hon ju inte vad som fanns där. Så sånt kan du börja rensa ut bara. För det sa hon, jag aldrig öppnar de här Jo, men det är skåpen. samma sak här. Det skulle inte märkas som Nej, jag tror inte heller det. 60 par jeans som 80 Tycker så man om kommer en de egen, märka det. liksom? Ja, ja. Ja, En egen precis. plan här En bara. egen... Jag tror också du kan bara plocka bort lite grejer. Men här, titta här har jag gjort en liten hörna till honom som brukar klaga när du har stökigt här. Ja, men det där är så typiskt också, för då ska du klaga säkert när han har råkat ha så 5 grejer framme. Men jag har hört något om en stol. Hade inte du någon stol? Är det här en öm tå? Jo, han har fått ta med sig en möbel in i hemmet. Okej, en stol. Ja, den ligger här. Ja, den är här. Den är här. Ja, nu blir jag blödig. Nej. Jo, men den har ju så fin tradition för det är min pappas fåtölj. Pappa var inredningsarkitekt för hotell och restauranger en gång i tiden. Han köpte nästan aldrig designmöbler. Man köpte en Lamino-fåtölj som är så jävla fin med då det här fårskinnet på. Den här stolen är 25 år gammal. Pappa gick bort för jättelänge sedan och så bodde ju då Paninas pappa här innan han gick bort i några månader. Varje morgon så satt han i den stolen och körde korsord. Och för mig fick jag känslan att det kunde ju inte föras vidare på ett bättre sätt. Så den har ju fått ännu större värde här hemma. Om det är någonting som vi säger att den där får inte brinna upp eller försvinna, så är det nästan den för oss båda två. För han var verkligen trygg och jag satt och tittade på honom och så här, ja, det är pappa. Så satt han där. Det var väldigt speciellt. Så, att, Så den fick sin användning. ja, det fixade jag och det enda jag har tagit med resten av Pernilla designat och det accepterar jag. Det var bara på. Och det är också härligt för många är så här, men gud, vill Christian bo i massa rosa och blommiga tapet och allting? Du tycker det är kul? Eller? Det var inte riktigt så här. Men du, jag hade också bestämt allt. Innan jag träffade dig så hade jag och Lisa redan gått igenom hur huset skulle inredas. Det var nog jävligt svårt att kunna få dig till min fru om jag skulle påpeka hur du skulle se ut hemmet. Det hade inte det blivit något. Ja. Nej. Och är du rädd ibland att hon, alltså en självständig person, då kan man ibland vara rädd att så här, om jag nu gör ett litet övertramp då kommer hon vara så, men då kan du, dörren är där. Nej, inte när det gäller saker tror jag. Nej. Då är det nog inga konstigheter. Nej. Jag har oftast en bra förklaring till att jag ska, om jag gör det i så fall. Så Fast jag sa ju till dig senast i morse, sa jag, när du Dörren är där. klagar på, när du tyckte vi skulle börja rensa bland jackorna. Jag bara, nej men alltså, jo det är så många vinterjackor som du aldrig använder. Jo, men jag vill inte att du ska vara där, för en vacker dag vill jag ha kanske just den det jackan. har varit en vacker dag i det här huset 2 Jag vet, och då sa jag så här, du visste vad du fick när du gifte dig. Nej, Exakt. det var första gången du sa det, så det är någon som har trimmat dig på det. Nej men så, Det är så bra energi i det här huset. är det? Ja, tycker det är så mysigt. Glad jag blir. Ja, men det är det jag liksom vill att Bianca ska förstå, att även om inte jag har perfekt och det är liksom, så är det, kom hit hem, jag säger det ofta, kom hit och ät och mys, men hon är svår där. Men hon har väl ingen tid? Nej, Eller? men jag tycker man ska komma hem till mamma och mysa lite. Ja. Jaha, men här har vi då så fint. Oj, här är lite samples kanske. Ja, det har man ju liksom hela tiden. Men är det här produkter som finns? Ja, det är vår hårvårdsserie som nu har kommit Så ut. det här är de första. Ja, så de behöver... Samplesarna. Gud vad roligt. Hur liksom föddes idén till
beautyvarumärke? Ja, men att jag alltid har liksom tyckt det varit viktigt med en så här morgon- och kvällsrutin. För det kommer från min mamma, tror jag. Hon har alltid suttit, hon hade också sminkbord i sovrummet och där satt hon alltid och smörjde in sig med alla krämer. Sen hade hon en liten spattel som hon satt och slog sig så här, under hakan. För att inte få dubbelhaka. Satt hon så här. Jag var så fascinerad av den här spatteln. Gud, du måste skapa en sån liten. Ja, en liten spattel. Håller du på med några sådana rollers och grejer? Men de har jag. Jag såg att Bianca har dem också. Jag tror det var jag som intresserade dem till henne. Ja. Vad betyder L'Aquila? L'Aquila är ju, det började med att jag ville göra hudvårdsmärket. Dels då mamma har varit mån, men sen var också min farmor som heter Nina. Hon var också jättemån om sitt utseende och väldigt så här vacker ända tills hon gick bort. Hon gick bort i cancer också. Och till och med hade så här, de kom och la hennes hår på sjukhuset för att hon skulle vara vacker. Så jag hade liksom, då ville jag en hyllning och då kommer min pappas morfar var italienare. Så vi har ju italienskt även på våran sida. Och han kom från en stad eller by i Italien som heter L'Aquila. Och då tog vi det namnet, så lekte vi och så hittade vi på en egen stavning som inte finns. Så det är egentligen ett hitta på namn. Men det är en hyllning till min italienska farmor, kan man säga. Jag uttalar L'Aquila, de tjejerna som jobbar på det säger L'Aquila. Ja, man får säga. Det är ju ett hitta på namn, som man får säga. Och jättemånga kommer inte ens ihåg vad det heter. Jag skulle döpt det till Pernilla. Ja, men du kände aldrig det? För du har ju döpt mycket i ditt eget liksom, namn. Kändes det här som att det skulle stå utanför? Ja, nej, men vi ville att det skulle... Och jag kände också, jag vill inte att det här ska vara något så här... Men det är samma som mitt vin. Jag vill inte att det ska vara en bild på mig på flaskan eller det ska stå mitt namn. Man ska köpa vinet om man tycker om det. Och det ska man ju kunna göra oavsett om man gillar mig eller inte. Och samma sak med en hudvårdsserie. Det här är inte liksom någonting för fans eller så. Utan jag vill skapa bra produkter som jobbar aktivt. Och därför är jag så trygg med Svenska krämfabriken. Och det är så duktigt folk som jobbar där. Och att man inte säger så att den här krämen gör underverk. Men att man vet när man kan ingredienserna att det är precis det här. Och att det ska kunna vara till ett rimligt pris. Men du har alltid varit intresserad då av liksom beauty i olika slag, antar jag. Och sen var det väl alltså, självklart när Bianca startade Kaja och man bara liksom, gud vad roligt. Och hon gjorde det innan. Ja, absolut. Och då tänkte jag, men då kan jag göra hudvård istället. Och sen började jag ihop med det också. Men vi riktar oss också till olika målgrupper. Även om vi har ansiktskrämer och hudvård och body är inte åldersbaserat. Men tanken från början var ju att jag vill göra, då kan jag säga så här, ögonkräm är jätteviktigt, den ska vara så. Jag vill göra en dekolletagekräm. Vi glömmer så himla bort av dekolletaget. Och det är så himla fult när man är liksom helt fin här och så har man, eller fult är det, ska man inte säga. Men man glömmer ofta bort. Man glömmer det här. Ja, så har man skrynklig. Och herregud, jag älskar naturlig skönhet. Men man älskar ju inte att bli gammal och få rynkor. Så att så länge man kan, och jag tror att tack vare att jag alltid har varit så duktig att smörja in mig morgon och kväll och liksom vara noggrann med den här rutinen. Att gör man det och så lite så här avancerad hudvård och för du gör inga botox eller fillers? Nej, jag testade botox en gång. Men jag har så himla lågt så jag gillar inte det när man inte kan röra sitt ansikte. Jag fattar inte skådespelerskor som gör det. När Jag förstår inte att de får. Jag tänker på det ibland med liksom, när man jobbar med sådana yrken att man ens får. För att man kan ju inte röra sig. Nej. Så att, och sen jag har liksom inget problem med det. Jag vet att Nicky, min brorsa, sa det Nick och Nilla. Du får tänk på att inte se så arg ut för du får bekymmersrynkade. Jag bara, va? Ska jag gå och tänka på att jag inte ser ut? Men däremot har jag testat fillers. Det gick ju sådär. Just det gick inte bra. Nej. Ja. Vad är det för filter du har på? Ja, jag har inget filter. Jag ser ut så här. Nej men förlåt mamma, men vad har du gjort? Vad har du gjort? Jag har gjort fillers. Oh my god! Det blev inte så bra. Så att jag tror man ska liksom vara noga med vad man sprutar in i ansiktet. Men fick du ta ut det då? Alltså, Nej, jag gjorde inte det. Nej. Ja, och helt ärligt så blev det ju bra efter ett tag. Men vi filmade ju Wahlgrens värld dagen efter jag hade gjort det. Och jag skulle iväg och ha föreställning. Men då tog jag kortison. Ja just det, som en kortisonkur. Och då dämpades det. Så att det där är så svårt. För nu för tiden alla gör saker och det syns. Folk gör läpparna, nästan alla liksom. Men skulle jag plötsligt börja läpparna, det blir så uppenbart.
Men gud, Pernilla Wahlgren har gjort läpparna. Hon bara kom helt plötsligt med... Superläppar, Ja. jättestora. Så att jag tror också att vår generation och så, jag tror det är bra. Vi är lite lugnare med fillers och botox och sånt där. För att man vill inte förändra sitt utseende. Nej. Man vill se ut som sig själv, men... Hur tycker du med för den liksom nyare generationen då och liksom där Bianca är inne, där är det ju väldigt öppet och mycket och liksom folk gör ingrepp och fillers och botox och liksom allting. Men jag tycker att det är härligt att de är öppna med det. Så att det inte är något smussel. Och särskilt inte om man ser det. Nej. Som i det här fallet med fillers. Liksom. Då kan man ju... Jag kunde ju se under ganska lång tid. Det syns verkligen att jag har gjort läpparna. Och då är det ju bättre att bara säga så här. Ja. Eller läpparna. Jag gjorde liksom... Ja, men, egentligen vill jag få bort så här, rökrynkor. Och då måste man liksom... Så att det är ju inte det. Min dröm var inte för större läppar. Nej. Utan man Bara vill, jämna ut. Man försöker jämna ut, ja. Herregud, det är lika bra att säga det. Ja. Och sen har vi ju då, alltså det händer ju saker hela tiden inom skönhetsindustrin. Och, alltså folk gör ju ingrepp på ett annat sätt idag än man gjorde förr i tiden. Och det smusslades mycket mer. Det vore så hemskt om folk bara, gud, jag ser Pernilla Wahlgren. Hon är inte så lik längre. Hon ser inte kul. Hon ser inte klok ut. Det vill man inte höra. Sen att jag blir äldre, ja det blir vi. Och då får man lite mer rynkor. Har du känt inom den här branschen att det är en stor, att du blir påverkad kroppsligt liksom av alla ideal? Nej, men det är ju väldigt, är man ung och känslig så är det ju jobbigt. Och jag vet att nu är folk så himla snälla mot mig. Men jag hade en period då jag också var väldigt, väldigt smal. För att jag mådde dåligt och hade ingen aptit. Nej. Och då fick jag nästan mer skit. Folk kunde skriva såhär, gud du är för gammal för korta kjolar. Du som har så fula knän ska vi inte ha. Man blir ändå lite såhär, har jag fula knän? Ja, och då bara, gud, hur ska jag tänka göra något åt dem? Ja men då, exakt. Eller? Så det är det som är farligt med de här elaka kommentarerna. Att det kan sätta griller i huvudet på tjejer och killar som är unga och kanske redan har en dålig självkänsla eller liksom självförtroende. Eller att det skapar troll i huvudet på en. Och det är ju hemskt. Ja, för det är ofta det gör. Men gud, jag visste inte att min näsa, att det var något fel. Och Ja, sen har någon sagt det och så börjar det. Ja, för Och du det är är jättevacker utsatt. även om du har en jättetokig näsa. Men så förstår du, man bara... Ja, har jag en tokig näsa? Ja. Och sådana kommentarer också. Ja, du är gud, så ja. fin fast du har det där. Man bara, va? Har jag något? Eller Ja, men exakt. har du något fel på det? Okej, till hudvård. Då ska jag först öppna upp ditt otroliga skåp här. Det är som att vi är på en shop. Ja. Känner du det? Ja. Gud vad trevligt. Det är Jag som att känner man ska gå och handla här. Men då använder du nästan bara ditt eget nu. Nu har du utvecklat det så mycket så nu har du så mycket. Precis, så det gör jag ju. Och sen har jag ju även, jag tycker det är alltså, kul att kunna ge bort till vänner och sådär och så har jag. Du har lite påfyllning. Ja, exakt. Men Men och sen har du ändå liksom, det är en liten Sensai och en Thomas Roth. Ja, exakt. Och så har du en liten Kaja där. Ja. Ja. Men innan du liksom startade ditt eget, använde du mycket varumärken? Testade du mycket grejer och höll på? Jag har nu hållit mig till Sensai och Kanebo har jag alltid älskat. Och det är också mycket dyrare. Alltså en sån här burk är ju inte billig om man säger så. Nej, det är ju inte det. Nej. Och jag vet att jag hade fått en sån här burk och var så himla glad för den. Och sen kom jag in en dag i badrummet och då var liksom halva, alltså såg ut så här. Och jag bara, vad fan? Nej, då har ju Theo varit där. Eller om det var Benjamin. Jag hade tagit. Ja, och bara smörjt in armarna med allting och typ. Så jag bara, nej. Men sen hade jag väl mycket L'Oreal, Lancome. Hur ser liksom en rutin ut för dig nu då? Och nu, alltså så här, alltid serum. Ja. Det här är min favorit från vårt eget. Vi har ju flera olika. Jag gillar den här att den är så här mjölkig. Jag älskar den Och konsistensen. vad har vi här då? Det är ett fuktserum då. Och alltså för fina linjer och allting. Jag vet inte, vill du känna eller? Gärna. Oj vad det känns fint. Ja, Men vet du är så slät. Du är verkligen det. Nej. Jo, både din hy här är så slät och du är så slät på händer och sånt. What? Vad använder du? Ja, Vad gör vår ansiktskräm. Nej men det är ju det. Alltså, Du känns så spänstig. ja. Ja. Nej men alltså jag vet inte. Jag försöker verkligen bara ta hand om hyn Och vara duktig med och hudvård. konsekvent. Och sen ibland går jag liksom gör behandlingar då, olika. Vad gör du då? Jag har testat Dermapen, jag har testat Softway. Profilo har jag testat också. Och det senaste Sculptra.
Och skulptra så kan du också gå in med laxsperma som är det senaste. Ja, det är det nya. Det har du testat. Ja, jag har testat. Jag säger så här, alla behandlingar som jag kan göra med hyn för att liksom öka kollagen och allting, där jag inte ser konstigt ut. Då har jag inga problem med att testa det. Så efter serum, vad tar man Så då? efter serum så tar jag ögonkräm. Och det här är våran, jag älskar den. Men det är också att den tar ju bort det här lite ljus, eller lite så ljusreflekterande på Ja, något det är sätt. den. Ja, den är lite färgad Ja, nästan. så för jag har alltid med mig på turnén och sådär. Och det är också viktigt för mig när jag kommer in till ett hotellrum. Så ställer jag alltid upp allting. Mina accessoarer. Jag tycker det är så jäkla skönt att ha. Och är det här dag- och nattkräm? Och det är dag- och nattkräm. Och vi har ju så många på L'Aquila, men det där är ju alltså, det är de som är gjorda för mogen hy. Och jag använder dem bara, älskar dem. Och sen ibland lyxar jag till dem med den här. Just det. Men jag kan ju säga så här, det finns ju inte någon kräm som jag någonsin använt som jag kan säga, gud jag ser sån skillnad. Nej. Inte ens med den här som är svindyr. Eller det var någon jag fick som var, då kostade en burk 7000 kronor. Och jag använde den varenda. Det är inte så att jag bara, alltså before and after. För då hade man ju köpt det typ. Ja. Alltså då hade man lagt pengar på Jag tror att det handlar om kontinuitet. Ja, det tror jag att vara noga hela tiden. Sminka av mig på kvällen, alltid. Vad är den blåa? Eller den lite lila? Ja, men det är det här toner som är det senaste. Och jag undrar fortfarande, nu har jag ett eget hudvårdsmärke, borde veta. Men det är ju inte ansiktsvatten. Det är något förut. Det är något annat. Och det finns inte längre. Jag vet. Ja. Men nu heter det micellärvatten tror jag. Ja, det är så, det pratar Christer om. Det här är så roligt. Min man jobbar som inköpschef på ICA. Och för hudvård och intimhygien. Så han kommer hem, med binder och tamponger till mig. Och jag bara, ja det är som att kasta pärlor för svin, men absolut. Och någon så rengöringar och grejer. Ja. Och då sa han, viscellärvatten, det är det senaste. Vad fan är viscellärvatten? Men den här baddar man in. Och den är faktiskt, det var en kompis med mig som skrev till mig. Hon bara, alltså det är ju som botox. Hon tyckte att det bara stramade åt. för det är ju lite det plumpar ju till liksom. Så är det lite BHA-syra här i också. Titta vad du kan. Så Så den är skitbra. hur mycket är du med och testar? För jag antar att de är ju svinduktiga på det de gör. Och de gör ju mycket grejer så de har ju koll på trender och de har ju sån koll liksom. Ja, så jag är med och testar och sen får jag be om vad vi ska ta fram. Och det har jag alltid sagt, det här var, vi började med att inte ha anti-aging produkter. Vi började med att gå ut med... Gud, ni har så mycket grejer nu. Alltså bara av serum här. Och det är också olika. Där är så här C-vitamin, jättefräsch. Den har lite glow i sig. Det där är superserum. Den är oljig. Den brukar jag ta på nätterna. För jag gillar inte ha oljeserum på dagarna. Inte jag heller. Nej. Men på natten kan jag ha det. Sen har vi då någonstans där bak dag- och nattkräm som vi började med som var liksom inte så djupgående anti-aging. Mer basic Ja, så därför älskar jag de här. När de kommer jag så här, nu är vi där. SPF, är du duktig med det? Ja, Har du alltid varit det? Ja. Eller var du en riktig solare? Alltså förr i tiden körde man Hawaii Tropic och bara körde på. Olja. Ja, och det försöker jag säga, det är ju den stora Det är ju den stora boven. ålders. Ja. Så den här var bland de första vi tog fram och den har jag alltid. Och den funkar skitbra, jag bränner mig aldrig. Men det är också 50. Men det är 50 och att det är en dagkräm. Så att det är inte bara ett solskydd. Så du kan utan ha det är även 2 i en liksom. Ja. Och det här är dekolletagekrämen. Det här går jag igång så mycket på, såna här grejer. Och Vem jag, fan vill inte ha en dekolletagekräm? nej. Allt jag vill, att smörja in dekolletaget. Plus att jag tror att det som är bra med, dels har den ju liksom, den har ju åtstramande effekt, vilket är skitbra. Men jag tror också att när du har en separat dekolletagekräm så gör du. För då blir det så här, just det. Så den borde egentligen stå där också, för annars blir det att man glömmer bort det. Man ska ju smörja hela vägen hit. Liksom. Ja. Oj, och det här är något kul också med lite mist och mist. De är ju bara så här för ansiktet jättehärliga när man flyger och på stranden. Och sen har vi här gjort den här och det är då ananas såklart. Är det en liten doft? Hair and body, så den kan du... Det här var sommar. Och tänk dig sen när du är på stranden eller vid poolen. Man ska inte ha parfym i värme, det vet ju du, i solen. Men då kan du köra den och så både i håret och på kroppen. Ja, och så doftar man lite ananas. Ja. Och den har jag ju bett om att vi ska göra för att jag älskar alla de här Glow-grejer för kroppen. Och det är ju så ofta för fotograferingar och sådär som vi gör liksom. Oj, vad fint. Och så lite olja liksom. Med lite olja. Och det här ska jag visa, det här är typiskt mig. Det här är en body gel. Värst jag vet när man ska smörja in sig och så står man bara... Och så blir det bara vitare och vitare nästan. Kolla hur fort den går in. Oj, vad fin den var i.
Och det här älskar jag när det inte blir vitt. Nej, jag får Men panik. det Jag har inte tid. Och så blir det vitt och vitt. Ja, vitt och vitt. Ibland står jag och funderar, fan tog jag duschkräm? För att ni vet, det slutar aldrig bli vitt. Nej. Alltså det bara löddrar upp sig typ. Precis som i videon här med Pernilla så älskar man ju när kroppsprodukter verkligen sjunker in i huden, inte lämnar den här vita hinnan. Och den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Aveno. Och för er som har följt mig så vet ni ju hur mycket jag älskar Aveno och deras kroppsprodukter. Och det gör jag just för att de sjunker in så lätt i huden. De är utvecklade för den känsliga och torra huden. Och det blir verkligen bara så mjukt, det lämnar inget kladd och så vidare. Och en av mina stora favoriter är deras Daily Moisturizing Body Lotion. Den innehåller bland annat havre, så den har prebiotiska egenskaper. Sen så stärker den även hudbarriären, mjukgör och så vidare. Och det viktigaste av allt för mig, det är just att saker sjunker in så här. Som ni ser så blir inte den här heller vit på kroppen. För att annars kan jag tycka att man står och smörjer och det blir bara vitare och vitare. Utan den här verkligen sjunker in, lämnar huden väldigt mjuk och den är även parfymfri. En annan favorit till mig, det är deras Body Oil Spray. Den här gillar jag både för att lägga över body lotion så att man liksom låser in den fukten i kroppen. Men jag älskar också att bara använda den för att få lite glow på kroppen. Perfekt så här på sensommaren, ni vet, och ta på benen, dekolletaget, armarna för att få massa glow och också hålla huden återfuktad hela tiden. Den här innehåller också havre och även jojobaolja. Och jag älskar de här egenskaperna just för att de är så snälla mot huden, perfekt för den känsliga huden och när man är sådär riktigt torr så går det verkligen in och gör jobbet. Det lägger sig inte bara på ytan. Så jag älskar verkligen att varva de här två så att jag kör body lotion när jag hoppar ut ur duschen och sen över det så lägger jag body oil och sen kan jag fortsätta och bättra på med det under veckan. Även om jag inte duschar igen så bättrar jag på med de här grejerna, men viktigt att göra det varje gång efter dusch just för att hålla kroppen så återfuktad. Och alla produkter från Aveno hittar ni här under på länken. Om du bara fick välja 3 grejer. Från min egen? Ja. Oj, bara 3. Ja, men Typ då... som man vill testa varumärket och... Aha, ja, men då är är det de 3 skulle jag säga. Ja, dag-nattkräm och ögonkräm. Ja. Det är dina... För serum är ju ändå ett lyx. Det är, ja, precis. Det är lyx. Och det där är också, det är extra lyx. Men det där skulle jag verkligen inte kunna klara mig utan. Nej, det är som basrutin. Liksom. Sen brukar jag, om jag glömmer rengöring, så brukar jag blanda på hotellen. Så tar jag alltså handtvålen och handlotion. Och så blandar man det. Det är väldigt bra tips. För då blir det inte lika. För nej, för tar du bara 2 blir det jättestarkt. Men det när man ibland glömmer. När man ibland glömmer kan man mixa lite hemma själv. Ja. Kul, men här hade du jättemycket dofter. Eller? Ja, vi har inte släppt den än. Nähä. Vi släpper den imorgon tror jag. Okay. Så det är jättekul och de här dofterna är, alltså jag älskar dem. När man får göra egen doft så säger jag då vad jag gillar. Jag har alltid haft Chloé och Daisy. Så lite blom eller liksom doften. Jag sprayar för mycket kanske, men jag tycker den är så mild. Men först luktar de ju lite spritig när man sprayar på dem. Oj, men bara fräsch ju. De är bara fräscha, så att det är liksom 3 fräscha dofter. Men att den är kanske liksom mest krispig. Ja, är den mer då med blom? Nej, alla är lite blommiga eller? Ja, alla har lite blommigt och så. Den där är lite, den släppte här är lite till. lättare kanske. Den är lite lättare, den här är lite mer honeymoon. Och den är lite så här... Och sen har ni hela body. Och sen har du något Ellery Beach House eller? Vad är det här? Ja, och då har jag ju fått By Ellery. det. Ja, ser jag. Du har ju sparat grejer. Och då har det ju blivit att jag inte har öppnat det för att jag har ju mitt eget och då blir det inte att man använder en jättebra present kan du ta med sen till någon. Så kan man göra. Och här har du också något. Det här är ju Christians del. Är det hans del? Men han har inte öppnat dem. Det är ju Recipe for Men. Ja. Men han har inte öppnat det. Nej, och det är ju lite roligt för de som startade det. Det är ju de som är delägare i Kaja. Jesper och Micke. Det var de som startade det. Krämfabriken som de var med och startade gör ju Kaja och gör även Aquila. Krämfabriken gör ju mycket hudvårdsprodukter åt folk. Just det. Men vi gör det tillsammans. Så att därför känner jag mig så himla trygg med att det liksom att de har sån koll. Nej, så att det inte gör sig liksom Kina eller whatever. Nej.
Utan där känns det som att man verkligen har koll på det de håller på med. Ja, men vadå, har han någon annan del här eller? Ja, här är hans. Han har faktiskt eget här. Så här har inte jag så mycket koll. Det här är hans. Ja. Det är det faktiskt. Han ska inte klaga. Nej, han ska inte klaga. Här ser man ju att han har massa grejer. Ja, titta här. Här har han ju hela den här serien. Ja, så att det är därför. Så att han använder det. Och det är ju bra tycker jag. Killar ska också ta hand om sig. Ja. Det är det som är lite orättvist. När killar får lite fåror och sådär, då blir de bara mer manliga. Gud, ja. Kolla George Clooney. Ja, och liksom, lite grått hår Richard och Gere. så. Det är bara snyggt. Men vi när vi får grått hår och rynkor, det är inget Visst är Benjamin, han är också med i något beautymärke. Han har investerat i någonting. Ja, Visst är det så? I smink för män. Ja. Så jäkla bra. Jag vet, och de ser så snygga ut. Ja, och det är skitbra. Han har någon sån här borste som han kör. Sen så har jag sett att han använder Kaja också jättemycket. Det kan jag tänka mig. Är det här nej men här duschar du väl då? Jag tänker din hårrutin och så, hur det ser ut. Ja, men då badar jag oftast. Badar. Ja, jag älskar att bada som man kan. Kan du inte visa din nya hårvårds... Ja, det kan jag. Ja. Här är den. Och det här är ju liksom helt, det har jag ju jobbat på nu i några år. Så det var väldigt kul när den kom. Så att det Är det den repair-serien ni har? Vi har bara den. Och den är framtagen specifikt för moget hår. Och nu låter jag som en reklammänniska. Men när man blir äldre, alltså håret går av. Det är så här, Men det blir verkligen det. Jag är ju ändå frisör. Man tappar ju, precis som att du tappar kollagen i huden, så tappar ju håret. Alltså kroppen ser ju inte det som en så stor prioritering. Nej. Utan då tappar man ju liksom mycket. Och då blir de här gråa, pinniga, Precis. hårda. Och då måste man ofta ha något som har jävligt mycket fukt och vård. För Ja. att det ska... Så det här är, och då är det så att på krämfabriken då, de som har varit med och tagit hand, de jobbar alltså som hårexperter. Jag har bara sagt att jag vill göra ett shampoo för folk i min ålder. Eller för folk som har skadat hår eller liksom behöver den här extra kärleken. Och då har de lagt in de ingredienserna som ska finnas. Och då är det den här hairmasken som jag sa, som bara behöver sitta i 3 minuter. Behöver man inte stå och vänta. Nej, jag älskar det. Och sen fick jag lära mig, vilket jag inte visste innan, att shampoo först, hairmask sen och sen balsam. Jag har alltid gjort tvärtom. Ja. Va? Har du gjort tvärtom? Ja, det är klart. Man tror att man ska sluta med hårmasken. Nej, då har du redan stängt hårstrået ju, så den tog ju ingen. Den gjorde inget. Det har inte jag fattat. Så alla år har ju du Ja, satt. läsat hårmask bara. Exakt, Det kanske inte folk vet. Nej, hur ska man veta det? Nej, det är sant. Det är det här man bara tror att folk Ja, tänker ta det för givet. Men du har ju löshår också. Ja, det har jag. Och Har du haft det länge? ja, det har jag haft i flera år. Jag försöker ibland att sluta, men jag har ju tics att jag pillar. Ja, visst har du någonting att du håller på? Ja, så fort när jag har extensions, då vet jag så här att jag kan inte. Så gör jag det ibland i alla fall. Men när jag inte har haft extensions, då är det fritt fram. Vad gör du då? Jag drar med hårborste, med kam. Alltså jag drar verkligen hårt rakt igenom så här, så att det går av. Jag skulle kunna stå så här och bara... Ja, du kan göra det. Och bara Alltså det här är så skönt. Jag är så här, va? Ja. Oj. Och det är inget bra. Nej, det är Så du skyddar mina extensions lite också. Jag tänker du som också får så mycket styling hela tiden. Ja, Gör gud, grejer ja. och shower och hej och hå. Precis. Så det är det. Och sen har vi en... Har du massa grejer här va? Eller? Ja, men här är lite blandat. Men där är också våran. Det är Liv-Inja som är värmeskydd. Och sen har vi en rootlift. Den här någonstans. fast... Ja, precis. Där är testet. Använder du några andra hårprodukter? Alltså är det något du... Ja, men hårvård har jag blandat lite olika. Jag tycker att det här har vi köpt på Salong tror jag. De är ju bra. Maria Nila? Ja, men det är ju Maria Nila alltså. Men du ser. Ja. Men okej, du stylar inte så mycket? Du håller inte på och lockar och grejer eller? Nej, sen har jag fått... Det här har faktiskt min inslagsproducent på Månens Värld köpt till mig. För att den ska man ha i håret på nätterna. Hårbotten. Hårbotten, ja. Men den luktar så jävla starkt bara. Det finns... Så Christian bara, alltså det luktar ju... Det finns 2 till som är en från Kerastase och en från Neoxin som är samma grej. Men de har inte den doften. Okej. De är väldigt så... Men för det tror jag på. Ja, det tror jag med. Att man kan stimulera och liksom, det ser man ändå bra resultat på. Och där är också någon sån här hårolja som man ska i. Men allt sånt är så svårt. Så när du oljar hår ska du ligga på natten. Det blir flottigt. Det känns inte som du kudden. orkar hålla på. Nej, så att jag har bra grejer och jag borde äta B-vitamin, sådana saker. Så därför var jag så glad nu med det här schampot. Nu kände jag ändå att nu... Det var fan vad bra, nu har jag det där. Nu har jag det där, nu vet jag att jag har bra produkter. Men, Men du, här då? Här har du bara påfyllning eller? allt i allo.
Ja. Lite presentinslagning tänkte jag säga. Jo, lite men det är tidningar. Ja, men precis. Det finns ju mycket så här som är oöppnat. Så här har vi så här läkarskåp, Apotek-grejer. Så det är lite och sen knäppt har jag och gott. alltid så här necessärer. Har ni gjort egna? Ja, vi kommer nu. Det måste jag berätta. Vänta, jag har den här. Det är nämligen, vi har gjort ett collab med min kompis Jennifer Westlaw har nämligen märke Bergol. Ja, har du sett den? Men det här minns jag så mycket att du hade alla de här olika bag-grejerna. Jag kan visa här är lite, alltså hon gör ju necessärer och så, men hon gör ju även, det började med att hon ville att man skulle sluta slå in presenter i presentpapper för att det är så dåligt för miljön. Men det var sånt här jag älskade att du hade. Såna här olika och det var för tvätt och precis, för tvättpåsar och här lägger man AirPods så här får man då monogrammat Wahlgren och Bauer. Sen har ju hon då jättefina skopåsar och allting. Men då har vi gjort ett collab. Så vi släpper en ny serie som heter Living La Quilla Locka. Fan vad gulligt. Gulligt va? Och då gör hon, och det här är hon bäst på. Jag har alla hennes necessärer för det är liksom, de är waterproof inuti. Ja, så du kan nästan torka av dem också om de blir Ja, så du har ful. kladdiga solprodukter och så. Det blir inte kladdigt. Har du en blöt baddräkt så kan du stoppa ner den när du flyger hem. Skulle det läcka så kan man ändå torka ur där i. Åh, vad fint. Kommer den komma med produkter till eller är det bara den man köper? Nej, då kommer det är flera av de här användarskrejerna du har sett som kommer. Ja, det där är kul. Gud vad trevligt. Det är som att vi sitter och ska sminka oss här. Sitter du alltid här och sminkar? Nu köker lite ananasgodis. Jaha, men då när man sminkar så här då, vad börjar man med då? Hur ser rutinen ut? Jag är väldigt snabb att sminka mig. Kul. Ja, då älskar jag Kajas Front Row. Det funkar så bra på äldre hy, för den är så tunn så det lägger sig inte i. Tycker du om den mer än deras Dewy Drops? Mycket mer. Och sen brukar jag ha Dior också, men jag har faktiskt, den har inte jag haft på jättelänge. Jag tror att jag typ slutar med den när jag börjar med Front Row. Vi har den på scenen också. Jag tycker den är skitbra. Och sen är jag besatt av Jessicas märke. Och det är ju Jessica som sminkar mig alltid i håret. Skills Combine. Och deras concealers är skitbra. De har ju vunnit pris. Ja, de vann ju pris för det. Jag brukar inte tycka att jag behöver så mycket concealer så. Jag brukar typ så här, det är väl nästan mest att jag använder concealer när jag spiller. Och så bara, Rättar du till rätta till det. Annars är det. Jag brukar inte ha puder. Nej, för att det kakar till eller? Ja. Jag kan ju inte så bra, men jag tycker det är lite kul med contouring. Och då tycker jag att deras mörka är helt otrolig. Jag kan tänka mig för att den är så krämig. Så du Den är så krämig och den är inte så tjock. Nej. Kaja har ju alltid haft de där sticken. Då har jag känt att det har blivit så mycket. Den här är så... jag fattar. Kolla. Det där är så lätt jobbat. Den jobbar så lätt in. På min hy så funkar det här perfekt. Så har jag tid så contourar jag lite, men jag är inte så bra. Tar du annars någon solpuder eller något sånt då? Nej, men vi kommer ju komma med den här. Ni har ju gjort en sån här eller? Nej, utan vi har gjort en som har bara glow. Ja, den är precis. superpopulär. Det är vår Är det storsäljare. här en sån? Men nu kommer den här vet du, som har lite färg i sig. Det där är ett av mina bästa. Alltså typer av produkt. Som är lite så gällig, bronsig. Som är lite gällig, bronsig, går in, ger färg utan att du ser sminkad ut. Och den här är en lätt produkt. Liksom. Ja, och jag är jag är så lycklig för att det här var ju när vi började prata om, alltså, hur länge har vi haft La Quilla? Är det 4 år? 3 år har vi haft det. Men när vi började prata om det så var det den första produkt som jag sa att jag ville ta fram. Och nu, alltså det tar ju tid om man ska hitta. Men den är formel och så. Den är så jäkla bra. Ja. Och det där kan jag tänka mig att man kan ta i hela ansiktet bara också. Ja. Ja, men så gör jag ju. Dutta på liksom. Absolut. Men inte om jag har concealer, eller vad säger jag, foundation. Utan där är bara när jag vill ha, man kan blanda den, alltså på stranden så kan man ju blanda den med ansiktskräm med solskyddsfaktor i liksom. Jag brukar ta till och med såna här produkter på en borste och så gör jag lite, duttar lite så. Smart. Och det är jättefint. Ja, det är fint. Det blir väldigt snyggt. Så den är jag jätteglad för. Men om du vill ha liksom den sminkrutinen för fest så är väl, vad är vi där då? Har du någon rouge till vardags? Ja, Kajas, den eller den. De är skitbra och så blanda och så, med. Ja, och nu, det är, så här är jag tappar. Alltså. Men jag har den där är hel, men den är väldigt stark. Ja, så du gillar lite mer det här. Jag blandar dem, älskar dem. Och även Skills Combine, den här är också skitfin. Och det blir väldigt, väldigt naturligt. Och den där brukar jag dutta lite på näsan. Så du får lite glow där. Jag tycker det är gulligt med en liten glow i näsan. En liten tipp där som glowar till. Nej, men jag tycker det är kul med Skills Combine för att de har, än så länge har de ju bara concealer och den. Och läppglans. Och läppglansen är
Älskar dem. Så himla fina färger och att det inte smakar tant. Kommer ni göra smink? Nej. Nej, Det kommer jag aldrig göra. Nej. Det hade varit att skjuta sig själv i foten, känner jag, när man har så framgångsrik dotter och kompis nu också. Nej, men Men är det inte coolt att så, det här är min dotters, det här är liksom min bästa kompis och det här är mitt eget. ja, men det är häftigt. Det är sjukt. Ja, men det är faktiskt jättekul. Och att det verkligen är bra produkter, att man använder dem liksom. Och det kommer jag ihåg att jag tänkte på med Kaja. När man gjorde plåtningar eller liksom var på tv-husen och såg att alla använde Kaja. Jag sa till Bianca, vet du vad, det är ett tecken på att det är bra grejer. För makeupartister Och de kan välja vad de vill. Kan välja vad de vill, ja. Och samma sak med Jessica som har sminkat mig i alla år och jag testar på henne både mina egna produkter och sådär. Men jag vet också när hon startar ett sminkmärke, nu är det både smink och hudvård, skills combined, det där som heter. Så vet jag att hon vet ju exakt vad hon pratar om och vad hon vill ha ut av det. Så man är jättestolt över liksom Ja, men och det är ju proffs. Alltså, och speciellt också Jessica som har jobbat i branschen så länge och sminkat andra. Exakt. Jag tänker, då vet man verkligen vad man vill ta fram för någonting. Precis. Men håller du på mycket med bryn eller mascara? Ja. Brynen kör jag den. Jag är säkert lite slarvig, men jag har väldigt mycket bryn i mig själv. Så att jag du bara målar på lite. Ja, men de här är jättebra. Så då målar du på brynen och sen så tar du lite mascara. Och sen så böjer jag fransarna. Var det en liten Dior? Oj. Favoritmascara är ju Kaja. Nej, men alltså jag älskar Kaja så att jag kan inte... Nej, men samma. Och sen, men skugga. Då har ju jag... Nej, men alltså jag skäms hur det ser ut. Det är... Ja, gud, och båda är så. Ja, men till min... Till ditt försvar får du aldrig något, eller? Jo, det får jag väl om jag vill. Men jag tycker onödigt att ha... Konstigt. Onödigt att ha för mycket smink och så. Tycker det. Jag vill bara ha men det. Allt annat är inte onödigt att ha. Men det var onödigt. Jag vill ha det jag använder. Och den här använder vi ju på scenen också. Så jag tog ju hem den nu när vi slutade turnén. Just det. Så den har ju liksom... Den har varit med. Den har varit med, Och där kan man välja. Och jag älskar det här bästa jag vet. Highlighter som inte är... Det här är inte jättebra på oss äldre. Den där. Den lägger sig liksom i fårorna här. Medan när du har en matt så blir det inte alls... Nej, det blir ju så mycket mjukare. Och ja, så sådana saker måste man tänka på när man blir lite äldre. Ja. Och sen här är också... Man ser direkt att jag älskar den och den. De är borta de från är båda. borta där, ja. De är otroliga för det också ger den här... näsglowet som jag gillar. Men då använder jag nu istället Jessica. Ja, då har du där istället. Gud vad kul. Ja. Och på läppar då? Är du en läpptjej? Ja, jag gillar läppstift. Den här tror jag kan vara för ljus. Den är lite för ljus. Jag gillar ju, kommer du ihåg Baby? Makeup Store hade den förut. Jag var Makeup Store-tjej innan Kaja kom. Ja, jag med. Alltså älskat. Vet du vad? Läppglans och läppstift har en förmåga att hamna i alla mina handväskor. Man lägger dem ju överallt, så man har ingen aning. Nej. Men du är mer då läppstiftsperson eller en läppglans? Ja, både och. Läppstift först och läppglans på sen. Och de har lyckats hitta så bra färger där. Och de här är också jättefina med lite glans. Och sen de här är också Kaja är fina som är lite, det är väl, då kör man bara det. Exakt. Lite mer täckande. Ja. Och läpppenna måste jag ha. Jag är besatt av att ha bra läpparna. Då ser jag inte min favorit här för den ligger nog, men det är ju Kaja. Men det kanske inte är just den färgen. Den där är för brun. Men här ser jag ju någonting. Det är ju deras nya. Har den kommit ut? Ja, nej. Nej. Jag fick testa. Den är... Vad är det? Det är alltså, om du tänker här är ju bara att du borstar på och ser det som en lös. Medan där kan du då göra de här fejkade hårstråna. Det är liksom... Ser du? Ja. Och sen kolla på andra sidan. Kolla, det är liksom som en tuschpenna eller vad man ska säga. Ja, så du kan ju liksom skapa... Kan måla i små bryn. Ja, som jag ramlar någon gång så jag har ett ärr så kommer inget hår här. Då kan jag liksom dutta i det. Och sen kan du borsta. För den kan man ju inte leva utan. Nej, man vill ju man måste borsta alltid upp dem. borsta upp dem. Så jag är så stolt över... Över alla dina. Vad har vi här? Det där är ju sån där när man då kan få lite grå utväxt. Duttar du med den här då? Ja, så kan man dutta med den. Ja, för då blir den lite beigare. Precis. Snyggt.
jag tror inte jag kommer bli någon som kommer ha grått hår. Nej. Det är inte riktigt för mig tror jag. Nej, man gillar den där värmen i håret. Ja, Eller hur? Ja, för jag gillar ju varma, guldiga toner och Så grått du är ju inte- kallt. nej, precis. Nej, så att jag har svårt. Så jag kommer att färga och när det då blir lite utväxt eller som här, då duttar jag. Färgar mamma? Nej, det tror jag inte. Hon är vitgråhårig. Hon har sitt eget. Ja, nej hon färgar inte. Nej. Men hon passar ju det. Okej, det här är vårt sista segment. Du skulle välja 3 grejer som du inte kunde vara utan. Det blev 5. Det blev 5. Och jag har valt 3 grejer som jag är sugen på att testa. Okej, kul. Ja. kul. Så du kan börja. Varför valde du de här? Ja, men först tänkte jag så här. Jag klarar inte av en dag i mitt liv utan att smörja in ansiktet. Så då får jag väl ta min dagkräm och så får jag ha den dag och natt. Annars känner jag mig så helt torr. Sen klarar jag inte av att inte smörja in kroppen för då känner jag mig torr. Så då tar jag vår lemonade jelly. Alltså body gel. Sen klarar jag inte av att ha hår som inte är helt genom. Det måste vara, alltså att schamponera håret och inte ha balsam. Nej, det ska inte gå. Jag hade ser man ut som hellre inte skogstråd. tvättat det. Nej, då hade jag hellre skitigt hår. Ja. Så då tänkte jag, då tar vi hårmask. Hela tiden. Bara hårmask. Bara Jättebra. hårmask. Ja. För att måste jag välja något så blir det. Och sen vill jag ju då ändå se lite fräsch ut. Och då är ju Skills Combined, den här är ju jättebra. För där har jag ju liksom shimmer, rouge och lite färg till ansiktet i ett. Så den, och jag har också spegel. Så att jag ser så mig du hela ser tiden. dig själv också. Ja, och sen tror jag att jag känner mig alltid väldigt osminkad om jag inte har mascara. Okej, det är I och med att- viktigt. Ja, för jag har inte såna här lösfransar. Och då är mascara viktigt och det här är ju då favoriten från Kaja. Så att det blev en liten mixmatch. Kul, en liten härlig mix. Så nu kan du skicka iväg mig till Nödö. Exakt! Och nu ska jag visa vad jag blev sugen på här nu då. Som du har sålt in så fint till mig här. Eye patches. Jag är besatt av eye patches. Och då, alltså du ska få testa den här. För jag är verkligen, men jag är en alltså jag använder ju eye patches varje dag. Alltså sitter de på plats och känns kylande och du vet så, då är det en vinnare. Oj, vad spännande. Och dekolletagekräm. Ja. Det tycker jag alla behöver, alltså smörj dekolletaget mer. Ja, glöm inte bort Nej. det. Och kul med en kräm som är det. Jag tycker det finns för få. Ja. Även om det är så här, det är klart att du kan ta din ansiktskräm. Men som du säger, det är som härligt att ha en specifik kräm för det. Det är det och den är åtstramande och det är, så Exakt. att den har en speciell ingrediens. Ja, precis. Och sen den här bronzing face gel. Ja, för jag älskar, jag har ofta sådana som jag bronsar till med. Ditt tips med borste var bra, det ska jag bara göra Det blir med den. så fint. Ja. Så kan man bara ha det över någon lätt bas eller Ja. så. Väldigt kul. Åh, vad roligt. Du, jag har en sista liten fråga. Och det är då, om du fick välja bästa maträtten från Olli, bästa sminkprodukten från Kaja och Benjamins bästa låt. Oj, oj, oj. Och Theos bästa egenskap. Han måste ändå vara med Han där. måste vara med. Ja. Han fick inte vara med på den här fotoväggen. Men gud, han är inte med här. Nej, men Stackars barn. han är inte, ja, men det tycker folk. Men Christians barn är inte heller med här. För att här är bara vi som liksom... Blev känd. Vi som blev kända. Ja, det är en kändisväg helt enkelt. Nej, men det är liksom, förstår du, det är från föreställningen, från scenen. Oliver är DJ, jobbar lite så. Ja, det är mer en artistvägg skulle jag säga. Så är det. Ja. Kommer för Theo också. Ja. Ja. Nej, han ska inte bli artist. Aldrig. Då ska vi se. Bästa maten på Olli, alltså deras carpaccio. Jag är besatt av carpaccio. Det är den godaste carpaccion jag någonsin har ätit. Och det säger jag inte bara för att jag är hans mamma, för den är det. Den är så god. Så den får ni inte missa. Bästa produkt för Bianca, men då skulle jag nog säga den foundation. Den front row. Front row. För att det är så svårt i vår ålder när man kommer upp, vår ålder kan jag inte säga till dig, men i min ålder, att ta en foundation som inte gör att man ser äldre ut, utan att den liksom jämnar ut hyn. Ja. Och den är perfekt för det. Och Benjamins bästa låt, men det är nog Can you feel it? When my eyes on you. Kite. Tack. Det är bra att du är med där. Jag är så dålig på namn. men du Jag lär kunde mig sjunga, alltså, det var bra. jag kan inte ens lära mig namnen på mina egna produkter. Och så har jag en till, Theo. Hans bästa egenskap. Alltså han är så gullig. Han säger, älskar dig mest av allt varje dag till mig. Gör han. Det är det finaste jag har hört. Ja. För det sa man ju. Ja, exakt. Alltså, det säger ju inte många. Jag Nej, tänker varje säga dag. till sin- Älskar dig mest av allt.
Älskling, vad fint. Du, tack snälla att vi fick komma hem till dig. Men tack för det kom, det var så roligt. Det var så trevligt. Ska ni klippa ner det här till? Jajamän, Ah, då ska vi försöka oss på att klippa ner det här. Tack alla ni som har tittat. Ses vi snart igen. Hejdå! Och undrar ni stolen såg ut som Christian pratade om det kommer med. Det kan ju också bli bortklippt. Nej, det kommer med. Ja, den är där. Den står där. Den kära stolen. Halva. Där ska du sätta dig och mysa sen. Ja, det ska jag göra när jag blir gammal. Exakt, då finns den. Hejdå!